Vilken underbar morgon som är väntan. Underbara morgonljus hemma hos min Gud. Vilken underbar morgon som är väntan. Snart från himlens boningsjön han mig sänder bud. Så många frågar mig, hur kan du tro att livet ej tar slut? Nu jag finner mening i att Jesus snart är här. Det beror på skilda saker, men den främsta ändå är Bibelns klara löfte om en himmel ovan där. Vilken underbar morgon som är väntan. Underbara morgonljus hemma hos din Gud. Vilken underbar morgon som mig väntar. Snart från himlen spår i sjö han mig sänder som Gud har skapat har vi nästan helt förstört. Hur vi än försöker har vi ingen framtid här. Men åt den som tror på honom ska han bygga en ny värld. Och den kan ej förstöras, ej av evigheten när. Vilken underbar morgon som vi väntar. Underbara morgonljus hemma hos din Gud. Vilken underbar morgon som mig väntar. Snart från himlens bord i sjö han mig sänder Gud. Och vilken underbar morgon som mig väntar. Underbara morgonljus hemma hos min Gud. Vilken underbar morgon som mig väntar. Snart från himlens spår i sjön han mig sänder bud. Tack så mycket.